Lycka till. Till nu. Det var bra. Ja, bra skägg också. Tack, jo. Okej, shit, då kör vi igång. Vad kul. Hallå, välkommen till Talang. Hallå, tack så mycket. Hej, vad heter du? Aron heter jag. Ja, för jag trodde det var Alexander Bard som var tillbaka. Så jag blev... Alltså, om jag fick en droppe lättöl för varje gång jag fått höra att jag skulle vara alkoholist. Ah, okej. Okay. En droppe lättöl också. Bra svar. Bra skämt. Du heter Aron, och du var ifrån? Halmstad, men bor i Göteborg. Mm. Och vad ska du göra här ikväll? Jag ska bjuda på ett medley. Oj! Ah. Oj. Mm. Kära publik, här har vi Aron med ett medley. Jo, jag och äror författar på någon annan drömmer igång om någon jag vill leva och äror en annan. Nej, rövarspråket. Va? Då dag och äror och går och kommer mom och äror och menar ni och jag och kunnar nog och äror på. Och annan kan komma med mom igång innan när jag drog på tattat dörren av vår och en så men hon har hunden för full jag inte har någon mobbgång så det tar is på bordet jag och jag var bara gulladad åt att han så slalalos och kopp upp när jag och sök och täg och gulladad slalalan och mom en annan kocker och sutt och vin om natt Kristina, otroligt gullet herregud. Var man mot sol och län. Här kom den. Här kom stadig ljus äntligen. Alla lassel och lytorna när rum om. Där har alla låtit hinna någon gång. Är du en om det lade gått åt. Och på kalla går en om. Så drar du för att reva vägt åt. Surrat och sytat. Så tar du till och lysas. I en lån. Fasen vad bra det är. Sossa rorra mir. Rorr. Oj, oj, oj. Det här har vi ju aldrig sett. Nej, det har vi inte. Nej, det kan inte. Det gjort, nej, nej, det har vi ju verkligen inte. Ah, okay. Ja, vi sitter och letar efter att bli överraskade. Och det måste man säga att du har lyckats med ikväll. Vad säger Sarah? Det du gjorde var väldigt svårt. Och det hade varit underhållande nog. Men det bästa var ju att du sjunger ju bra. Exakt. Och då, då är det ju underhållning och en talang. Tack så mycket. Det här är ju ett väldigt bra revynummer du har här. Därför att det är pampigt och idiotiskt. Men hur dumt den är så blir det också imponerande och då blir det jättebra. Därför skrattade jag så extra mycket. Skitbra! Det lät ju som när man har så här satt på Spotify och så är det lite för dåligt wifi. Så att det bara så att det är som en hack på den här refrängen. Alltså så här, lät som ett troll nästan som sjöng, men du sjöng ju jättebra. Ja, vi ska rösta. Sarah, vad säger du? Ja eller nej? Ja eller nej? Ja. Ja! Ja, bra! Ja, absolut! Och vi har en till. Ja, men det här kanske är nya grejen. Sjunga på rövarspråk. Det är ett ja. Och vi har ett fjärde ja. Du har gått vidare! Det här är bland det bästa vi har haft på den här scenen någonsin. Vad härligt. Tror jag det bara. Skönt. Hej allihopa, vad roligt att just ni kollar på våra talangklipp. Och vill ni prenumerera på kanalen, då gör ni det där. Eller så gör ni som jag gör. Se hela avsnittet i ett streck. Hur gör man det, David? Det gör man på C More eller TV4 Play. Hej då!